om bollen också. Stefanelli till Sebastian Larsson. Här är Stefanelli. Och vad finns där borta? Där finns 1-0 AIK! Nabil Bahoui för Gnaget! Lite mer ytterläge. Här är ganska rakt framifrån. Precisionen är bra mot Ludwigson! Gustav Ludwigson kvitterar. Jeahze. Han drar det på mål! Janosevic. Janosevic räddar! Han räddar! Han tar straffen! Möjligen i andra läget. Där är Milosevic. Och var tar bollen? Tar tid på sig. Och smäller in kvitteringen. Det blir Besara. Det blir Besara! Spelet är farligt och då